ner i blås måndagen den 19 augusti. Och idag ska vi visa en massa godsaker från... Bland annat har testet av en vår beatboxare, Behrang, som sa att vi gör varenda ljud med sin mun. Tack! Det är det där! Kom upp! Yeah. Kom upp! Han är riktigt frukt. Många producenter är sämre. Han har de tekniska prylarna som verktyg. Han har bara munnen. Han har sina dagar. Ska jag testa lite grejer här nu? Ja. Okay, okay, okay.